där ja. Underbart att få dela gemenskapen med er igen. Maravilloso el poder estar aquí. Vi älskar er också. Nosotros también los amamos a ustedes. Yes! Och vi ser så fram emot en hel vecka tillsammans med er. Det ska bli otroligt bra i Sjövik i sommar. Y estamos tan expectantes a la semana en Sjövik en el verano. Ja. Nå, nu så har jag en tre predikningar har jag. Ahora tengo tres predicas. Nej tack. Men jag ska försöka hålla mig till en. Voy a tratar de solamente hablar de una. Men som Gud har talat till mig. Y Dios me ha hablado. Okej, där har vi texten. De senaste veckorna sen jag kom hem ifrån jag har varit på en resa, jag har varit i Nepal, jag har varit i Thailand och i Norge. Las últimas semanas que he estado de viaje, he estado en Nepal, he estado en Noruega, he estado en Tailandia también. Väldigt exotiska länder. Unos países muy exóticos. Och Gud har talat till mig om vikten av tro. Y Dios me ha hablado acerca de la fe. La importancia de la fe. Tro på Gud. La importancia de creer en Dios. Den som nalkas Gud måste tro att han finns till. Hay gente que tiene que creer que Dios existe. Och att han lönar dem som söker honom, står i Hebreerbrevet 11. Y que él le da respuesta a los que creen en él. Och i Efesierbrevet 3 så står det på det här sättet, och det ska vi lyssna till först. Y en Efesios capítulo 3 dice así. Och vi läser det på spanska, vers 14-21, och sen på svenska. En Efesios capítulo 3 del 14 till och med vers 21. Hasta el 21 y leo así. Por esta causa doblo mis rodillas ante el Padre de nuestro Señor Jesucristo. De quien toma todo nombre, toda familia en los cielos y en la tierra, para que os dé, conforme a las riquezas de su gloria, el ser fortalecidos con poder en el hombre interior por su espíritu, para que habite Cristo por la fe en vuestros corazones, a fin de que, arraigados y cementados en amor, seáis plenamente capaces de comprender con todos los santos cuál sea la anchura, la longitud, la profundidad y la altura, y de conocer el amor de Cristo que excede a todo conocimiento, para que seáis llenos de toda la plenitud de Dios. Y aquel que es poderoso para hacer todas las cosas mucho más abundante de lo que pedimos o entendemos, según el poder que actúa en nosotros, a Él sea la gloria en la Iglesia en Cristo Jesús por todas las edades, por los siglos de los siglos. Amén. Därför vill jag falla på knä för Fadern, efter vilken allt vad Fader heter i himlen och på jorden har sitt namn. Må han i sin härlighets rikedom ge kraft och styrka åt er inre människa genom sin ande, så att Kristus genom tron kan bo i era hjärtan med kärlek. Stå fasta, var stadigt rotade i honom, så att ni tillsammans med alla de heliga förstår eller förmår fatta bredden och längden och höjden och djupet, och lära känna Kristi kärlek som är värdigare än all kunskap, så att tills hela Guds fullhet uppfyller er. Han som verkar i oss med sin kraft och förmår göra långt mer än vi kan begära eller tänka. Hans är härligheten genom kyrkan och genom Kristus Jesus i alla släktled i evigheternas evighet. Amen. Ska vi be. Herre, vi tackar dig för ditt ord. Señor, te damos gracias por tu palabra. Att du har lovat att genom tron bo i våra hjärtan. Gracias que tú has prometido que a través de la fe. Och du har så mycket mer än vad vi någonsin kunde drömma om när vi mötte dig första gången. Y que tú tienes mucho más para nosotros de la primera vez que te encontramos. Och du kallar oss att vandra i tro. Y nos has llamado a caminar en fe. Och så ska vi få uppleva bredden, höjden, längden och djupet. Y vamos a experimentar la anchura, la longitud, la profundidad y la altura tuya. Och du bor i din församling.
y tú estás y habitas en medio de tu iglesia. Och du vill låta henne uppleva din storhet och hur du utbreder ditt rike. Y queremos experimentar tu gloria y cómo tú expandes i all evighet. En toda la generación. Tills vi en dag ska se dig ansikte mot ansikte. Hasta un día de poderte ver cara a cara. Jag stod och predikade i Bhaktapur i Indien för några veckor sedan. Jag estaba predicando en la India hace unas semanas atrás. I en stad som heter Bhaktapur. En una ciudad que se llama Bhaktapur. En av de heliga städerna i hinduismens Nepal. Una de las ciudades más santas en el hindú. På vägen dit så ändrade Gud predikan så jag fick tala om kvinnan vid Sykars brunn i Johannes evangeliet kapitel 4. Camino allá, Dios me cambió el mensaje y empecé a hablar acerca de la mujer del flujo de sangre. Del pozo de agua. Just det. Och för när jag står där i kyrkan och talar till de här som är absolut nykristna, första generationen kristna. Porque cuando estoy ahí predicando la primera generación de cristianos, så inser jag plötsligt att i väckelsen, y de repente veo que en el avivamiento, så är det ju inte säkert att människor runt omkring i samhället förstår vad det är, vad som händer med människor som just har mött Jesus för första gången. Es de repente seguro que en la sociedad la gente no se dé cuenta de la gente que se ha encontrado con Jesús. Och här är den första generationen, bara sedan något år, så är de alla som sitter här, de är kristna. Que son la primera generación de creyentes recién convertidos. Och det slog mig att predikan idag ska handla om hur kvinnan vid Sykars brunn handlade. Como y Dios me dio de cómo se va a tratar la prédica de la mujer en el pozo. Därför att Jesus säger att när Guds ande kommer över honom och över oss, då sker frihet för fångna. Porque Jesús dice que cuando el Espíritu Santo llega sobre su vida, sobre nuestra vida, entonces recibimos la libertad. När Guds rike uppenbaras, så sätts fångar fria. Cuando el reino de Dios se establece, entonces los presos son liberados. Och den här kvinnan vid Sykars brunn. Y esta mujer en el pozo. Hon tänker när hon går och hämtar vattnet mitt på dagen i brännande solsken. Ella piensa cuando fue a recoger el agua en medio del calor, piensa lo siguiente. Så tänker hon på sin situation. Piensa ella en su situación. Hon tänker på sin ensamhet. Ella piensa en su soledad. Hon är socialt utstött. Ella estaba afuera de la sociedad. Hon har haft fem män som Jesus talar om för henne som han genom en profetisk ord ser. Ella, Jesús le habló acerca de cinco hombres que ella había tenido. Och den man hon nu har är inte hennes man. Y el hombre que ella tiene ahora no es su hombre. Och på den tiden så betyder det att man var socialt utstött i bygemenskapen. Det är därför hon kommer när solen står som högst. Por eso ella llegó cuando el sol estaba lo más caliente. Då kan hon komma och hämta vatten i lugn och fred utan att bli attackerad. Entonces ella puede recoger el agua en paz porque sabía que nadie va a estar ahí. Och nu är hon där ute och tänker, ja, ensam i brunnen, suckar kanske lite grann över sitt öde. Y ella piensa, ahora yo estoy solo aquí en el pozo y de repente ve su situación. Men å andra sidan så är det ingen som attackerar henne. Pero no hay nadie que la ataca ella en ese momento. De kanske inte var fysiska, men de gjorde kommentarer så att hon skulle veta, håll dig på din plats. De repente no la agredían físicamente, pero con su actitud le decían, quédate en tu lugar. Men plötsligt kommer en man där. Pero de repente llega un hombre. Och han börjar prata med henne. Y empieza a hablar con ella. Och plötsligt så sker Guds rikes genombrott rakt in i hennes liv. Y de repente se establece el reino de Dios de repente en su vida. Hon var längst ner på den sociala skalan. Ella estaba en lo más abajo de la sociedad. Och plötsligt när jag predikar i Bhaktapur i den här församlingen. Y cuando de repente estoy predicando allá en la India, en esta iglesia. Så förstår jag att många av dem som sitter här, de upplever den situationen kanske dagligdags i sin lilla eller sin stad. Entonces entiendo rápidamente que de repente hay gente que ha vivido lo mismo que esta mujer. Vi tänker att människor som lämnar hinduismen och kastsystemet, de blir ju utanför det systemet och kommer in i ett annat. Nosotros pensamos que esta gente del hindú que sale de su raza, de la casta, a otra,
Men i själva verket så är det ju sant i församlingen, men det är inte sant i samhället. Pero de repente es así en la iglesia, ellos se van a otro, pero no en la sociedad. Grannarna fortsätter att ge kommentarer om också nu då när man lämnat rätt tro och bytt Herre Jesus Kristus. Los vecinos también empiezan a hablar cuando ellos se han convertido de su religión a ser cristianos. Då måste man kasta sig på Jesus och säga, du måste upprätta mig. Entonces uno se tiene que echar a Jesús y decirle, tú me tienes que restaurar. Så varje lördag, för de samlas på lördagar, då är det här en viktig bit av deras budskap. Jesus, vad har du gjort hos er? Porque ellos se juntan los sábados y esto es algo importante en su vida que le preguntan. Vad har du gjort hos er? ¿Para qué nos has hecho? Du har gjort oss till Guds folk. Tú nos has hecho para ser tu hijo. Du bor i våra hjärtan. Tú vives en nuestro corazón. Kom och möt oss, Jesus. Ve y encuéntralo, Jesús. Och när jag står och predikar så inser jag att jag har ett profetiskt ord till församlingen. Y cuando yo estoy predicando siento que tengo una palabra profética para la iglesia. Gud vill bryta den fångenskapen som socialt förtryck betyder. Y Jesús dice, Jesús quiere romper la opresión de la sociedad que está sobre ustedes. För det är förtryck. Porque hay opresión. Gud vill resa fångarna och släppa dem lös. Porque Jesús quiere levantar a los presos y soltarlos. Så när vi läser texten i Efesierbrevet så talar inte Paulus om en känsla bara, utan han pratar om frihet som också uttrycker sig i samhället. Porque cuando Pablo habla aquí no habla de un sentimiento, habla som uttrycker sig också i hur man uppfattas i samhället, att man blir befriad. Ja, för det här typen av tänkande, det är syndfullt att tänka att människor och världen efter vilket kast eller hur man har. I Jesus så är vi befriade från sådana. En Jesus somos libres acerca de este pensamiento de que somos más o menos. Han bryr sig inte om klass. Él no le importa la clase. Han bryr sig inte om kön. Él no le importa si eres hombre. Han bryr sig inte om ålder. Él no importa la edad. Han bryr sig inte om man är rik eller fattig. Él no le interesa si eres rico o pobre. Alltså, i Guds rike så har alla samma värde. Él piensa que en el reino de Dios todos tienen la misma. Och när jag står och predikar så märker jag att det händer någonting i förkunnelsen. Och Guds ande kommer över församlingen. Och lyfter tunga ok av människor. Och det är fantastiskt eftermöte. Es interesante después de la reunión. Guds ande kommer och befriar människor. El Espíritu Santo viene y liberta. Därför att dagligen möta ord av förnedring gör någonting med människor. Porque al diariamente recibir palabras solamente que te tiren para abajo hace algo en la vida. Så vad vi gör i den kristna församlingen när vi talar om de här sakerna och vad vi tillåter oss tänka är oerhört viktigt. Y lo que nosotros en la iglesia hacemos le decimos a la gente es sumamente importante. För vi är en plats där människor ska befrias och upprättas. Y nosotros somos un lugar donde la gente tiene que ser libertada y sanada y restaurada. Och vi ska inte bekräfta sociala synder hur vi uppfattar varandra felaktigt. Y nosotros no vamos a decir lo que sociala synder, alltså syndfulla attityder. Los pecados de sociales que hay. Och vi såg det där väldigt tydligt när vi hade en pastorskonferens i Nepal. Y lo vemos aquí donde teníamos una conferencia de pastores en Nepal. Då bad vi för människor som bar på ok att de skulle bli befriade. Y oraron por gente para que sea libertada. Och det var massa pastorer som ställde sig upp och sa, jag bär det här oket, Jesus lyfte av mig. Yo oro para que Jesús me levante. Och dagen på så bad vi människor att berätta vad Jesus hade gjort i deras liv. Y el día siguiente decimos a la gente que cuente lo que Jesús había hecho. Och först av alla hoppade upp en pastor och sa, jag måste få vara först att berätta. Y un pastor se levanta y dice, yo tengo que ser el primero de poder contar. Och han berättade att han dagen innan hade gått 2 timmar promenad för att komma till konferensen och sen 2 timmar för att komma hem. Y él cuenta que el día anterior había ido 2 horas a la conferencia y 2 horas de vuelta. Han hade gått 2 timmar för att komma tillbaka. Y había ido 2 horas de vuelta. Och så berättar han att när han kommer hem till byn så möter honom den här mannen som varje dag förtrycker honom. Y cuenta acerca de este hombre que siempre lo está tratando mal.
Han har blivit kristen, han har blivit pastor, men grannen som är högkast hindu, han talar illa om honom, han förnedrar honom, han sätter sig på honom med sina ord. Él había sido creyente y se había convertido a Cristo y se encuentra con este vecino que tenía un rango social alto y lo empieza a burlarse. Y ayer, berätta pastor, cuenta el pastor, när han kommer tillbaka, cuando yo regreso, så börjar han igen med att prata ner honom. Y empieza nuevamente a hablarle hacia él y tratar de burlarse. Men han säger, det är något som någonting har brutit i mig. Pero hay algo como que se ha roto en mí. Jag såg mig inte längre på det sättet, utan det var någonting nytt som hade hänt utifrån mötet med Gud. Yo ya no me veí como yo me veía, sino hay algo en el encuentro con Dios que rompió eso. I tro hade han tagit emot vad Gud hade gjort. En fe había recibido lo que Dios le había dado. Och nu svarar han sin granne. Y ahora él responde a su vecino. Ta inte emot de här orden. Y no toma lo que su vecino le decía. Och grannen stannar upp när han ska fortsätta att pressa ner. Y el vecino se para cuando quería seguir hablando mal acerca de él. Och så säger han, vad är det som har hänt med dig? ¿Y qué te ha pasado, le dice? Och då berättar han, jag är på pastorskonferens och de har bett Guds ande att befria oss. Yo estoy en una conferencia de pastores y han orado para que el Espíritu Santo nos liberte. Och grannen börjar lyssna. Y el vecino empieza a escuchar. Och han får berätta evangeliet. Y él puede contar el evangelio. Och innan natten, ja, då ska gå och lägga sig, så har grannen tagit emot Jesus som Herre och Frälsare. Y el vecino había aceptado al Señor como el Señor y Salvador de su vida. Och pastorn gick då inte, han sprang då för att vara först på konferensen och få berätta. Y el pastor no caminó, sino él corrió a la conferencia para poder contar lo que había sucedido. På samma sätt var det med kvinnan i Sykars brunn. Y lo mismo era con esta mujer en el pozo. Hon möter Jesus och han gör någonting med henne som gör att hon måste gå in i sin by och berätta om Jesus och vad han har sagt. Ella se encontró con Jesús y de la misma manera tuvo que correr a su pueblo para poder contar lo que Jesús había hecho con ella. Och byn säger, vi måste gå ut och titta vem Jesus är som gör det här med människor, som förändrar dem. Y el pueblo dice, tú tienes que ir a contar este Jesús lo que él hace con la gente porque los cambia. Som befriar, som upprättar, som helar, som frälser. Det är Jesus. Ese es Jesús. Och de går ut och tittar och lyssnar. Y ellos salen a escuchar. Och så upptäcker de att Jesus är inte bara en stor rabbi eller en stor profet. Han är den levande Gudens son. Y ellos piensan que Jesús no es un rabí, un profeta, sino que él es el Dios vivo. Så ett förändrat människoliv och en förändrad bild av vem jag själv är gör någonting med människor. Cuando yo me veo diferente, hace algo con las vidas de la gente. De människor som går i tro. La gente que camina en fe. Bibeln talar mycket om människor som går i tro på honom. La Biblia cuenta mucho acerca de gente que camina en fe. Som litar på honom. Que cree, que le crea a él. No, då kan man ju tänka, ja, det var lättare för dem på den tiden att leva och tro. Y ahora uno puede pensar, sí, pero era más fácil para ellos vivir en fe. Låt mig ta ett annat bibliskt exempel. Déjame tomar otro ejemplo en la Biblia. Som fick upptäcka bredden och längden och höjden och djupet av Guds tilltal och tro på det och kärlek. Que pudo experimentar la anchura, la longitud y todo y la profundidad acerca de lo que Dios había dicho. Fader Abraham i Gamla testamentet. El padre de la fe, Abraham. Gud talar till honom. Dios le habla a él. Och ni vet på den tiden för 3000 plus år sedan. Hace más de 3000 y unos años más. Då var det inte så att man lämnade sin familj, utan man levde verkligen med sin familj för att överleva. No era así que uno dejaba su familia, sino uno estaba con su familia para poder sobrevivir. Det var familjen som var tryggheten för mitt liv framåt och som jag behövde bidra till. Era mi familia que era mi seguridad para el futuro. Så när Gud säger till Abraham, cuando Dios le dice a Abraham, och då ska ni komma ihåg, Gud hade inte ens ett namn på den tiden. Y tienen que ver que Dios no tenía un nombre en ese tiempo. Så småningom så blev det så att man kallade Gud för Abrahams, Isaks och Jakobs Gud. Y tienen que entender que en ese tiempo después empezaron a decir el Dios de Abraham, de Isaac y de Jacob. Och några hundra år senare så uppenbarade Gud att mitt namn är Javé, jag är den jag är. Y años después él se
Dios mismo dice, yo soy Jehová, el que es. Så om det var lättare för dem att tro eller inte, det tror jag inte riktigt stämmer. El que dice que es fácil para ellos creer en Dios, no creo eso. För den här guden, han säger Abraham, eller Abraham säger han, inte Abraham, men Abraham. Este dice Abraham. Ja. Du ska lämna din familj och gå till ett annat land. Dios le dice a Abraham, Abraham, tú vas a dejar a tu familia y te vas a ir a otro país. Tro är att gå då, att säga okej, jag går. Fe es entonces ir. Eller hur? Sí o no? Men å andra sidan, vad tror din familj sa när man kommer och berättar det glada budskapet, jag ska flytta till Norge eller till Chile? Pero qué crees que la familia de Abraham dijo cuando él dijo me voy a mudar a otra ciudad? No, Gud. Alguien. Men jag känner honom inte. Men han har sagt att jag ska lämna er och så gå till ett annat ställe. Alguien me ha dicho que yo lo voy a dejar y que voy a ir a otra ciudad. No lo conozco ese que me ha dicho. Jag vet inte hans namn, men det var väldigt. Det var ett starkt tilltal. Yo no sé su nombre, pero fue una palabra que él me dio. I vår tid skulle man ha sagt, du har ätit för stark pizza, för starka kryddor. En nuestro tiempo diría, tú has comido una pizza muy picante. Inte kan du väl lyssna på sånt. No puedes tú escuchar eso. Gud kanske finns, han kanske inte finns, men han talar inte i alla fall på ett sånt sätt. Dios existe, Dios de repente no existe, pero él no habla de esa manera. Men han har sagt, vi ska vara ett folk av tro som går i lydnad mot honom. Pero él ha dicho que nosotros tenemos que ser gente que vive en fe y que camina. Och då ska vi få upptäcka hur stor Guds kärlek är. Entonces vamos a poder experimentar cuán grande es el amor de. Så Abraham går i lydnad. Entonces Abraham camina en obediencia. Och på vägen börjar Gud undervisa honom om hans vägar. Y en el camino empieza Dios a enseñarle acerca de él. Jag vill upprätta ett förbund med dig, Abraham. Yo quiero hacer un pacto contigo. Och när de gör det så kommer Guds härlighet, han får se Guds makt slå ner i det här offret som finns där. Y cuando hacen esto llega la gloria de Dios sobre Abraham. Och Gud säger att utifrån det här förbundet så ska du bli ett gigantiskt stort folk. Y Dios le dice a través del pacto tú vas a ser una nación grande. Ja, hur många då, svarar väl Abraham. ¿Cuántos le respondieron a Abraham? Titta upp på stjärnorna ska du få se. Mira hacia las estrellas, vas a ver. Titta på sandstranden, så många ska dina barn. Mira las arenas, así de muchos van a ser tus hijos. Och trons folk då säger tack, säger de då. Y la gente de fe dice gracias. Och sen tänker man nästa tanke, kanske bra om jag får ett barn i alla fall först innan vi börjar prata om. Y ahora viene el segundo pensamiento y dice, sería bueno que yo tenga que ser el primer hijo. Han hade inga barn. Él no tenía hijo. Ingen son. No tenía. Hur ska det kunna bli barn då? ¿Cómo van a venir más hijos? Men Gud sa, jag ska välsigna dig. Pero Dios dijo, yo te voy a bendecir. Och så flyttar Abraham till det landet där hans folk ska bo. Y Abraham se muda ahí donde la gente va a vivir. I Israel, och han får vandra fram och tillbaka där. Y él camina ida y vuelta. Överallt ska dina barn, barnbarn, barnbarns barn. En todos lados van a estar tus hijos y tus hijos y tus hijos. Och Abraham säger, det är bra Gud, men jag måste ju få ett barn först i alla fall. Chans att det kan bli bara fler. Y Abraham dice, está bien Dios, pero que sea tengo que tener un hijo para que ese pueda tener otro hijo. Och han blir äldre. Y él empieza a envejecer. Och vad är det? Hans fru blir också äldre. Y fue peor, porque su esposa también empieza a envejecer. Och när Abraham har passerat 80 år, då börjar hans fru tänka, det här kommer inte att bli några barn, så nu tar saken i egna händer. Y cuando Abraham cumplió 80, la esposa dijo, ya de repente no esto es muy posible. Jag har en tjänstekvinna, Hagar, och om du är tillsammans med henne, då blir det vårat barn, så då får vi i alla fall en utgångspunkt för det. Entonces ellos tenían una sirvienta Agar, y le dice, pero si tú te juntas con Abraham, entonces podemos tener un hijo. Och ibland så är det så med trons folk att de lyssnar på fel röst. Det gjorde Abraham. Y alguna vez le pasa esto a la gente de fe que escucha la voz que no es. De fick en son, Ismael. Ellos recibieron un hijo, Ismael. Och fortfarande så tror våra muslimska vänner att Ismael är löftet son. Det var genom honom som löftet till Abraham ska uppfyllas. Y nuestros amigos musulmanes ellos piensan que es a través de Ismael. Istället för Isak, men det var inte det. En med Isak, men det är så sen. Hur som helst, det dröjer många år till innan de får sitt löftesbarn.
Y pasa muchos años antes que ellos reciben el hijo de la promesa. En dag så måste Gud själv komma ner, för nu är det så att varken Abraham kan få barn eller Sara. Y un día tuvo que Dios mismo venir porque no podía ni Abraham ni Sara tener hijo. Och nu kommer Gud själv för att övertyga Abraham. Y viene Dios mismo para convencer. Jag tar med två av änglarna, så nu måste vi besöka Abraham så de verkligen tror. Y se trajo unos ángeles y vamos a visitar a Abraham para que realmente puedan creer. Abraham säger, kom in, de ska laga till god mat åt dig. Y Abraham dice, venga, vamos a cocinar comida rica. Om ett år, säger Gud till honom, då ska du ha en son, Abraham. En un año más, Abraham, vas a tener un hijo. Era la promesa de Dios. Kvinnor kan ibland lägga sig in i en samtal. Det gjorde de en gång. Stod utanför och lyssnade. Que algunas veces las mujeres se pueden intrometer en la conversación de los hombres. Y lo hizo. Genom tältduken. A través de la carpa. Och Gud säger, Sara, du står och lyssnar nu, inte? Y Dios le dice, Sara, tú estás escuchando allá afuera. Och du ler dessutom. Y tú te ríes. Skulle inte Gud kunna göra vad som helst? No podría Dios hacer algo así. Nej, sa Sara, jag log inte. Y Sara dice, no, yo no me estaba riendo. Det är dumt att försöka diskutera sånt med Gud. Han vet precis vad. Es tonto tratar de discutir con Dios porque él ya lo sabe. Så Gud övertygar, du låg med. Om ett år då har du så. Y Dios le dice, sí, tú te reíste, pero en un año tú vas a tener un hijo. Och tanken som går genom Abrahams förstås och Saras tanke, det är omöjligt. Y el pensamiento que pasa sobre Abraham y Sara es imposible. Sara kan inte få barn. Sara no puede tener hijos. Abraham tampoco puede tener hijos. Men trots människor. Pero la gente de fe. De säger, Gud, om du har sagt. Ellos dicen, Dios, como tú lo has dicho. Om du har sagt det här om vår församling. Si tú lo has dicho acerca de nuestra iglesia. Om du har sagt det här om ditt folk i Sverige och över världen. Si tú has dicho esto acerca de la gente en Suecia o en el mundo. Så finns det ingenting som är omöjligt. Entonces no hay nada imposible. Och därför kallas Abraham trons far. Por eso Abraham se llama el padre de la fe en la Biblia. Därför att han handlar i tro. Gud, du måste ge oss kraft, du måste hjälpa oss så vi får det här barnet. Porque ellos siempre actuaron en fe. Och Gud gör det. Y Dios lo hace. Han gör så att Sara kan få barnet och Abraham också får sitt barn. Él hizo para que Sara pudiera tener un hijo. Och ett år senare har de sin lilla Isak. Y en un año más recibieron a su pequeño Isaac. Oj, vad han är stolt över sina söner, kanske, men i synnerhet över Isak. Orgulloso está Abraham acerca de sus hijos, pero en realidad estaba orgulloso acerca de Isaac. Trons löfte. La promesa. Ja, löftet, precis. Och i honom ska allt här uppfyllas. Y en él todo se va a cumplir. Allt. Todo. Han tittar på Isak och ser han stjärnorna. Y él miró a Isaac y miró las estrellas. Han tittar på Isak och ser han sandkornen. Él mira a Isaac y ve la arena. Gud har sagt, så många ska barnen bli. Dios ha dicho, así de muchos. Så ni förstår smärtan den dagen när Gud säger, nu är du trons far och jag tänker ta dig till en plats som du aldrig trodde att jag skulle ta dig. Y Dios le dice, ahora yo te voy a llevar a lugares donde tú no creías que yo te podía llevar, le dice. Jag ska ta dig till Moria berg och där ska du offra din son. Yo te voy a llevar al Moria. Och där ska du offra din son. Y ahí vas a sacrificar a tu hijo. Hebreerbrevets författare i kapitel 11 säger att Abraham trodde att Gud kunde uppväcka sonen från de döda. I el libro de Hebreos en el capítulo 11 cuenta acerca de que Abraham creyó que podía levantar al hijo muerto. Men det måste ha varit det mest smärtsamma steg som någon man har gått här på jorden. Pero tendría que haber sido el momento más doloroso que un hombre en la tierra ha pasado. Bara tanken är smärtsam att tänka. Solamente el pensamiento es doloroso de pensar esto que le sucedió a Abraham. Och det står att han gick 3 dygn för att komma till Moria berg. Y dice que él estuvo 3 días tratando de caminar para llegar al monte. Han gick och pratade med sin son. Él fue hablando con su hijo. Att titta på Isak. Él miraba a Isaac. Min son. Mi hijo.
Du kan inte göra så här, Gud. Tú no puedes hacer esto, Dios. Men jag lyder dig. Jag, pero yo te obedezco. Tron har ibland en lydnadsdimension. Fe tiene un grado de obediencia, una dimensión de obediencia. Och om det skulle inträffa att vi måste genomföra det här, så kan du, far, du kan uppväcka min son från de döda. Y si esto va a suceder, tú puedes levantar a mi hijo de los muertos. Och de kommer till Moria berg. Y ellos llegaron al monte. Och Isak säger, var är offret som Gud? Isak le dice, ¿dónde está el sacrificio? Var är offret? Gud ska utse det, säger Abraham. Y Abraham le dice, Dios lo va a hacer, Dios va a proveer de eso. Så binder han sitt son och lägger honom på berget. Entonces lo echa y lo amarra. Och någonting i Abraham ser Guds möjlighet också i det omöjliga. Y algo en Abraham también ve la posibilidad en algo que es imposible. Och vi som har närmat oss sådana här platser i våra liv och vandring med Gud, vi vet hur svart det är. Y nosotros que hemos caminado por estos caminos y experimentado estas situaciones, sabemos que negro es el asunto en algunas situaciones. Men det finns ett hopp att Gud kan till och med. Pero hay una esperanza que da que Dios puede levantar aún a los muertos. Så han höjer kniven. Entonces él levanta el cuchillo. Och då vrålar, tror jag, Gud från himlen. Entonces de repente Dios grita y da un grito del cielo. Abraham, Abraham, lyft bort din kniv. Abraham, Abraham, saca el cuchillo de ahí. Abraham, Abraham, vad var det jag visste? Y Abraham dijo, esto es lo que yo pensaba. Vilken seger. Qué victoria. Och så hoppar vi fram i tiden. Y nos saltamos en el tiempo. Entonces, tänker vi på en annan far. Y pensamos en otro padre. Han som är ursprunget till allt, våran far i himlen, Jesu Kristi Gud och Fader. Y saltamos a nuestro padre, que es nuestro padre, es Jesús. Han lyfte upp sin son. Él levantó a su hijo. Och det här är en profetisk bild på det som ska hända sen på Golgata. Y esto es algo profético de lo que iba a pasar en la cruz del Calvario. Då våran far i himlen inte sänker kniven utan låter sonen dö för att du och jag skulle få liv. No levanta el cuchillo sino que deja que su hijo muera para que tú y yo podamos vivir. För att vi skulle få liv. Para que nosotros tengamos vida. Han älskar oss så mycket. Él nos ama tanto. Och det är honom vi följer i tro. Y que es en él que nosotros seguimos en fe. Y nosotros sabemos su nombre. Vi vet att Jesus är uppenbarat hur han är. Y nosotros sabemos que Jesús se ha manifestado de cómo él es. Han har dött i vårt ställe för att vi ska få liv. Él ha muerto para en lugar nuestro. Och han har uppstått från de döda. Y él ha resucitado de los muertos. Och därför blir Abraham trons far, för han trodde att Gud hade den makten. Y por eso Abraham es el padre de la fe, porque él creía de que Dios tenía este poder. Och i Jesus ser vi så mycket älskar Gud. Pero en Jesús vemos cuánto Dios nos ama. Vi har en Gud som har gett oss. Tenemos un Dios que nos ha dado. Sitt hjärta. Su corazón. Vi har en korsfäst Gud. Tenemos a un Dios crucificado. Men vi har också en uppstånden. Pero tenemos a un Dios también resucitado. Som har utgjutit den helige Ande. Que nos ha dado el Espíritu Santo. Och han bor i våra hjärtan. Y él vive en nuestros corazones. Så när vi berättar evangeliet för människor. Entonces cuando nosotros le contamos y le predicamos el evangelio a la gente. Så är det om Faderns kärlek till sin son. Entonces es el amor del Padre a través de su hijo. Och sonens kärlek till sin fader. Y el amor de su padre. Och den helige ande som kärleken emellan och hans är. Y el Espíritu Santo que es amor entre todo. Och när han kommer in i människors liv så förändras människor. Y cuando él entra la vida de la gente, entonces la gente son transformadas. Så det viktigaste vi kan uppmuntra varandra till är att vandra i tro på den Gud. Entonces lo que nosotros tenemos que decirnos unos a otros es caminar en fe. För det betyder någonting i allt i våra vardagsliv. Porque significa algo en todo en nuestro día diario. Det betyder allt i våra relationer, i äktenskap och familjer och samhället. Significa todo en nuestras relaciones, en nuestra familia, en la sociedad. Så vill vi se Sverige och våra där vi bor förvandlade. Y queremos ver Suecia y ahí donde nosotros vivimos transformados. Det är Jesus som är svaret. Entonces es Jesús la respuesta. Därför att han kan förändra allting i människor. Porque puede cambiar toda la vida de la gente.
Och när han uppenbarar med vilken kärlek han älskar oss. Y cuando él manifiesta su amor, cuando él nos ama, så kan vi inte längre leva för oss själva. Entonces ya no nosotros podemos vivir para nosotros mismos. Vi måste berätta. Sino tenemos que contarlo a otros. Får konsekvenser i alla våra aspekter. Y eso trae consecuencia. Det kan betyda att man blir förföljd. Puede ser que nos persiga. Men det kan också betyda att förföljaren blir också en Jesu efterföljare. Pero también puede significar que quien nos persigue se convierte en un seguidor de Cristo. Och att han sänder oss ut. Y aquel nos envía hacia afuera. Ut med väldigt goda nyheter. Hacia afuera con unas noticias tan importantes. När människor vandrar i tro på Gud. Cuando la gente camina en fe. Så kan vad som helst inträffa. Entonces puede cualquier cosa suceder. Jag tänkte på när de gick igenom Röda havet under Moses ledning. Y yo pienso cuando caminaron en medio del Mar Rojo en el tiempo de Moisés. Ni vet att det finns olika sätt att läsa Bibeln i världen. Hay diferentes formas de leer la Biblia en el mundo. Och en av dem är att man säger att Moses gick aldrig med sitt folk genom Röda havet som var djupt, utan det var en decimeter högt ungefär, så kunde man gå barfota över. Y una de las maneras es decir que Moisés no caminó por el mar que era hondo, sino que era así de 10 centímetros de hondo. Och jag satt och pratade med en person som predikar för en tid sedan, och han sa, jag har lärt mig att det var inget hav, utan det var liksom en grund liten vattenpöl som de gick igenom. Ya alguien estaba predicando, me encontré que dijo de que no era un mar hondo, sino que era así de hondo. Vi pratar om Guds möjligheter att göra under. Y hablamos acerca de la capacidad de Dios de hacer milagros. De har bortförklarat egentligen det mesta som står i Bibeln, om man tänker så. Ellos han dejado de lado lo mucho que está en la Biblia. Ja, Gud har inte möjlighet att göra sådana under så att han kan göra väggar av vatten så att Israels 2 miljoner människor que Dios no puede hacer milagros, que no puede hacer paredes alrededor del agua. Utan de gick där lite vanan ur och sa, hur tänker du då om faraos armé? Le dije, ¿qué piensas acerca de eso? Hur tänker du om faraos armé? ¿Qué piensas acerca de los faraones, del ejército de faraón? De som dog allihopa för att vattnet kom tillbaka och dränkte dem. Ellos que murieron porque el agua regresó sobre ellos. De föll allihopa och råkade slå sig i pannan så de drunknade med vatten hit upp. Så han? Nej. Jag sa det. Pensaste que ellos se había que había caído la piedra y se había golpeado la cabeza y por eso habían muerto. Antes era eso que historia en el boca, para que Dios folk es sana. La historia de la gente de Dios es verdadera. O de mesa. Ellos esto es verdad. Och Gud står emot dem som står emot hans folk. Y Dios está en contra de los que están en contra de su escritura. Och han kan göra precis vad som helst. Y él puede hacer exactamente cualquier cosa. Gud är på vår sida. Vem kan stå emot? Cuando Dios está de nosotros, ¿quién contra nosotros? Och vem vet vad som händer i små saker eller stora saker i vårt vardagsliv om vi gör rätt saker rätt tid. Att Gud kan finnas där på ett mäktigt sätt. Dios puede estar en aún en las cosas más simples de nuestro diario vivir. Fader Abraham gav ett profetiskt ord till sitt folk, till sina barnbarns barnbarns barnbarn. El padre de la fe dio una palabra profética para los hijos de sus hijos. Han sa att om 430 år så kommer ni att tas ut ur förtryckarlandet till frihet. Él dijo en 400 años se van ustedes a salir de la opresión, van a salir de la esclavitud. I andra Mosebok kapitel 12 så står det, på dagen 430 år efter Abrahams profetiska ord så tog hela Israel ut, påskyndade av Egypten. Y en el libro de los Éxodos, en el día 430 sale toda la gente. På dagen 430 år. En el día 430. Och jag letar i Bibeln efter alla såna här små detaljer. För Gud, Bibeln berättar om en Gud som är mäktig till allting. Porque Dios habla acerca de un Dios que es todopoderoso. Och han gör oss till trons folk. Y él nos hace hombre de fe. Så säger, gör på samma sätt idag som du gjorde förr. Y él nos dice, haz así como hacía antes. Låt oss få bli trons folk. Deja de que nosotros seamos gente de fe.
som befriar människor genom trons ord, que liberte a la vida por a través de una palabra de fe, som berättar historien om Jesus att människors hjärtan förvandlas, que cuenta historia de Jesús acerca de que las vidas son transformadas, som lägger händerna på de som är sjuka och säger Gud kommer ditt rike och hela, que podamos poner las manos sobre los enfermos y declarar sanidad sobre ellos, som besöker dem som har det svårt och säger det finns hopp i din situation, que visite a la gente que tiene necesidad y que le diga hay esperanza, och så finns närvarande i missionsarbetet utöver vår värld. Y que hay estén presentes en nuestros viajes misioneros. En av de sakerna som var mäktigast i somras, det var många som var det, men en av dem, det var berättelsen Eduardo Marcia från Peru. Det var så bra. Y lo más maravilloso del verano creo que fue lo que nuestros pastores Eduardo y Marcia contaron acerca de Perú. Alltså, jag glömmer inte den, när de predikar och berättar om arbetet. Yo no me olvido cuando ellos predicaron y contaron acerca del trabajo. Jag tänkte på Moses liksom. Yo pensaba en Moisés. Det mest spännande ligger alltid framför oss i våra liv. Que lo más maravilloso siempre está por delante en nuestra vida. Trots människor ser det och deltar i sånt. La gente de fe cree y ve esas cosas. Vi vill se vår värld förvandlas. Porque queremos ver nuestro mundo cambiado y transformado. Eller hur? Sí. Amen. Nu ska vi stå. Amen.